Tjenare, tjenare, välkommen till Let's Feast! Toodaloo! Idag är dagen kommer, kära julkrigare! För alltså den här dagen, vi har väntat på den väldigt, väldigt, väldigt länge. Eller du har i alla fall. Vi har skjutit på det, eller vi har inte riktigt haft tid. Nej. Men vad ska vi göra idag, Doris? Eller vad ska du göra? Jag ska tatuera mig idag. Vi har pratat om det här väldigt länge och jag vill också tatuera mig. Vi kände det att vi har tid för att en ska tatuera sig idag. Och då körde vi stensax på sig och Doris vann. Så vad ska du tatuera för något då? Du får inte säga vad, men vart? Jag ska fylla upp min hals. Alltså jag ska fylla som en krage runt så här. Ja, och ni får inte se riktigt vad det är för något. Och vi har ju då tidigare gjort såna här tatueringsvideos, som då gick vi till en studio som heter Artsync i Norrköping. Och vi tyckte de var riktigt duktiga. Ja. Men det har kommit en ny spelare i stan i Norrköping. Ja. Alltså seriöst, jag har sett några bilder på deras Instagram. Kolla här. Och där. Och där. Alltså de är så sjukt, sjukt grymma, ja, sjukt skillade. Jättebra. Så vi ska då till United Ink i Norrköping idag heter de. Och ja, Doris ska få tatuera halsen, men vi tänkte att istället får bara göra så här. Nu ska vi tatuerar och så är det slut. Så gör vi en så här lite mysig familjevlogg som vi brukar. En lite cinematiskt. Ja, lite cinematiskt också, ja. Och vad tycker ni förresten om våran kvalitet? Vad jag kollar här i viewfinder, det ser väldigt bra ut. Och våran högtalare, vi har en ny mikrofon, inte högtalare. Och ni som vill se våran kamera, så här ser då våran kamera ut. Alltså det kan kännas lite klumpigt att ha så här mikrofon här. Men den här deadcaten, den gör att när vi är ute och det blåser storm, då hör inte ni så mycket att det blåser storm. Och här kan man se sig själv. Och i vanliga fall har vi mikrofoner här uppe. Men just på den här kameran så går det inte att ha mikrofon här uppe, för då ser man inte skärmen. Och därav har man den sån här på sidan. Och jag måste säga det här lite talat, jag älskar kvaliteten på den här just nu. Det blir så lite suddigt i bakgrunden och det, så det här känns helt mwah. Men nu tar vi och kollar hur det är med barnen. Hallå där! Ska farfar och farmor komma? Ja. Hallå, har du fixat det i håret? Ja. Vad snygg du är. Jag är ful. Du är ful? Nej, du är snygg. Vad har du på din tröja då? Prinsessa. Prinsessa, ja. Och hur är det med Jason då? Bra. Är det bra? Vad gör du för något? Tittar på mig. Står och visar fläsket här då? Ja. Och vad gör Greger? Va? Ligger han och sover? Han har varit igång hela morgonen nu och han är mega busig. Mega, mega busig. Hej, Greger. Va? Så där kan man ju inte säga, Greger. Okej, vi får väl gå härifrån då. Alltså, kolla här. Kolla på våra stolsben här. Greger, han tycker det är så himla kul att gnaga på våra ben. Och vi har faktiskt fått väldigt mycket kommentarer om att valpar, de är ju sådär att de biter sönder saker. Och så är det ju, det kliar i deras tänder också, ju alla valpar. När vi fick Greger så var han tyvärr inte rumsren, så han bajsade och kissade inne. Men Doris är riktigt, riktigt grym med hundar, så hon har då, ja, gjort honom, vad heter det Doris? Rumsren, va? Rumsren, ja. Och det handlar inte om att han inte var rumsren från ägaren tidigare, utan det var mer att han är valp, kommer till ett nytt ställe. Han vet inte vart han ska kissa eller bajsa, så det vart lite överallt. Ja, och så första dagarna fick han diarré. Åh, herregud, vi vaknar på morgonen och det är så här, hela hemmet är fullt med diarrépölar, kära vänner. Överallt, och man är så här, man vaknar så här 5 på morgonen, Katalé vill ha välling, man går upp och så bara... Men det här var också i mitt rum. Grejer ju så här, kom in och gick på min matta. Han bajsade diarré på hela min matta. Ja, Greger bajsar, ja precis. Greger bajsar överallt, men han är då rumsren nu. Och det är lite som med valpar att de biter sönder saker. Men det är ju så, alltså till exempel, man kan inte lämna en valp ensam hemma. Precis som du inte kan lämna ditt lilla barn ensam hemma när den är 16 veckor. Så lämnar man inte valpen, man får liksom ha uppsyn tills han blir lite äldre. Men hur känner du då, Doris? Är du taggad? Mycket. Ja, det är kul. Det är så jättekul. Vad har du här för något? Vilket fint kontor du har. Jag vet. Det är liksom my own. This is where I sitting and red sharing. Ready sharing, ifall det låter som konstiga plocken. Vad heter det, redigera? Editing. Hey, here is I'm sitting here and editing, yes. Editing, yes. Inte som konstiga bloggen, ready sharing. Ja, men det är då den här bloggen som ni ser nu, alltid cinematiska. Det är faktiskt den här lilla tösen som har redigerat, eller hur? Ja, jag gör så gott jag kan i alla fall. Det är på god väg att bli bra. Och alltså, vi får även väldigt mycket frågor. Som ni kanske såg nyss, Doris petar in en snus. Jag snusar också. Det är absolut ingenting vi tycker att ni ska börja med, för det snus är ajabaja. Men det är inte heller någonting som liksom folk, alltså vi får väl lite kommentarer så vi har fått. Snusa, jag tycker snusdosa. När man vill exposa mig. Man kan inte exposa mig, för jag är vuxen, jag gör vad fan jag vill. Och jag snusar, det gör jag. Men
Det betyder inte att alla att jag tycker att det är okej och så vidare. Jag ska försöka sluta längre fram, men nu är inte jag redo. För det är ju som så här att vi är vuxna. Och som jag sa innan, snusande, det är inte bra. Så börja inte snusa, kära barn. Don't do drugs. Men det är ju som så här att vi är som sagt vuxna, vi gör vår egna val. Och vi blir inte exposa om ni ser oss snusa. För att vi snusar, det finns ingenting att exposa. Och på tal om något helt annat, kära vänner, alltså allvarligt talat, jag måste sätta mig ner och prata lite mer här. Senaste tiden, alltså det är så sinnessjukt hur mycket kärlek vi fått av era jollikrigare. Och det är det som får oss att liksom så här vilja kötta vidare. Alltså, vi hinner inte ens svara på alla dessa fina kommentarer vi får från er underbara jollikrigare. Och det värmer något innerligt och alla dessa fina kommentarer gör att vi vill fortsätta kötta. Ni är bäst, alltså det finns inga som ni. Ni är bara kärlek och respekt. Och eftersom att ni visar oss så mycket kärlek så känner vi att vi vill ge er vår kärlek tillbaka och säger att vi verkligen älskar er. Och utan er så hade liksom inte vi varit något och vi hade inte varit där vi är idag tack vare er. Och visst, vi levererar videos, men varför vi fortsätter leverera så mycket energi och vi är så glada och så, det är på grund av er, alla dessa fina kommentarer vi får. Men kära vänner, nog pratat om det. Vart drar vi nu, Doris? Nu drar vi till United Inc. I've never really been the one who's worried. Always been the one who's keeping it cool. The kind of guy who chill while others hurry. I didn't know that I've been the fool. I am made to be free. Jag rekommenderar att köra, jag vet inte, jag ska köra black and grey, alltså. För jag vill ha mycket, som sagt, mycket svart, mycket, alltså runt om. Vad händer då, Doris? Vi planerar. Gör du det? Men vad det blir, det får ni vänta och se. Ja, hur känns det då? Hur känns det med en EP? Gör ont? Nej, jag tänker att jag måste gömma nu min dubbelhaka. Fan, vad smart! Alltså jag måste, det funkar inte. Jag har ju liksom skägget för att dölja min dubbelhaka liksom. Ja, det är därför jag måste sätta lite färg. Du kan ju också odla skägg om du vill. Sådär då, har du suttit och pratat ihop oss lite. Och du har pratat med dem och sagt vad du ska ha. Och hur känns det då? Alltså snart är det dags. Det är liksom det, no det going bra. Back det, när du väl gaddar dig, då sitter den där sen. Är det nu jag säger YOLO? YOLO. Nej, så cringe ska vi inte vara. Vi brukar vara cringe, men fan inte så cringe. Men kära vänner, ja, det blir inte så mycket med det. Så vi tar väl och sätter igång med. Det ska skissas, det ska tatueras. Så vi kör en cinematic. I'm biding my time, I hope that it ain't so. Facing the truth, the eye of the needle. And even if we're not solving this riddle, there's no taking back all the deeds that we've done. There's a lot that we need work. Looking back on all of the shit we've done, I cannot believe that it's been so long that we're in the eye of the needle. When you don't like or love me, I breathe it all out and I breathe in. Okej då, kära jordkrigare, alltså du har varit en krigare. Du har suttit ungefär 6 timmar nonstop och bara nött och nött och nött. Och spänningen ligger i luften. Det är dags för en reveal och visa vad du faktiskt har tatuerat idag och hur det ser ut. Är ni redo? Dun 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 dun. 1, 2, 3. Alltså shit, kolla.
Sträckan som är här, det är gamla stenciler från när han gjorde sträcken här. Så de här sträckan ska inte vara här egentligen, men ni ser ju. Det här är då en sån här dödskallemal, vad säger man då, Doris? Mm. En sån här mal, och sen, vad heter det där? Mandala. Mandala. Och ja, hur känner du? Jag är så jävla nöjd alltså, shit. Jag hoppas att... Jag har legat upp och ner i 6 timmar. Ja, typ så här med huvudet. Men det var så jävla värt det. Han här heter Instagram. Skriver här, gå in och följ honom. Och så är det faktiskt så här att vi har snackat med ägaren här på United Inc. Och vi ska fixa en liten tävling till er. Där ni, 5 personer av er, kan vinna ett presentkort på 1000 kronor. Gå in på vår Instagram, let's_feast, för att läsa mer om den tävlingen. Men Doris, vad säger vi nu? I'm in love. With the coco. Not with the coco. Det var allt för oss den här gången, kära vänner. Precis som vanligt, tryck på den här knappen. Gilla och dela. Det var allt för oss den här gången, hejdå.